sikt skulle vara bra. Om man skulle se på 5 års sikt så vet jag inte. Jag tror om någon av de moderiterna skulle gå till Luleå, tror jag inte de skulle göra vidare bra ifrån sig. Så det är lite teoretiskt omöjligt. Alltså man ska se Näslund till exempel spela i Luleå, det skulle inte funka. Eller Foppa, han blir ju skit i det. Ja, de spelar ju inte 5 år till heller om man ska göra på något. Nej, precis. Inte Gnäll Niklas eller inte heller någon. Gnäll Niklas. Nej, den spelare jag är imponerad av nu som jag tycker Modo har gjort riktigt bra som hittade den här Morten Madsen som är en ny dansk från han spelade AHL och han kom in och spelade fysiskt och energisk och lite lik såhär Abbott-tvillingarna i spelstilen på något vis. Plus att han har bra ålder, han är 23 eller sådär. Så det känns som en spelare som man gärna skulle kunna bygga vidare på i ett längre perspektiv. Precis. Suketten är ju bra också. Suketten, ja. Han är gränsfalt. Ja, det är det som du frågar vad han vill göra. Han sticker nog säkert. Frågan är när, liksom. Ja, men Madsen kanske kan vara något. Men sen tänkte jag upp det med Omar och Harju. Mm. De är ju i Moskva och härjar runt. Det går ju en del rykten därifrån att de inte ska trivas. Och, som jag har förstått det så är väl Omar ett par klasser bättre än Harju egentligen. Vad det gäller i alla fall teknik och vad ska man säga, originalitet i sin spelstil. Det känns som att Harju är lättare att kopiera hans spelstil. Omar står ut lite mer. Så framförallt Harju då, liksom, hur länge kan han leva på Omarks rykte, om man ska säga. Ja, jag tror inte de blir så långlivade kanske i Ryssland, max 1 eller 2 år, sen mer tror jag inte. Harju har ju varit riktigt dålig år faktiskt. Så. Men det är ju ganska stor omställning också då med elitserien till KHL. Mm. Så själva Ryssland mot Sverige. Och de har ju bott i typ Övertorneå och Luleå, ja, och flyttat till Moskva. Riktigt stor stad. Jag tror det mest det är, alltså själva hockeymässigt så är de säkert nog bra på att spela där, men de är ganska unga fortfarande så det är mycket omställning. Men vad tror du, de lär väl sikta på att hamna i NHL någon dag, kan man kanske tro. Och få ett bättre kontrakt än det som de blev, eller de hade diskussioner om innan de drog till Ryssland. Men nu är det väl så att Harju är i Tampa Bay va? Draftad dit och Omar i Edmonton. Vad tror du om det då? Splittra på dem? Känns det som att Harju klarar sig på egen hand? Tror du? Ja, jo, det tror jag. Så han är ändå ganska lätt att spela med. Han är ju ändå som målskytt och ganska stor och stark över teamet. Han är ändå som ganska enkel målskytt på rak och mål och sådär. Han är ganska lätt att spela med på så sätt. Nu tror jag Omar är lite svårare att spela med, för han ska ju alltid ha pucken och göra sin grej och sådär. Man kan bli lite less kanske om man misslyckas med någon snurrfint 10 gånger i raden och sånt där. Man skulle kunna säga också att Omar skulle knappast passa så bra in i en tredje eller fjärde kedja i NHL. Medan Harju kanske går att stoppa in på lite fler olika ställen. Ja, precis. Omar kräver ganska mycket utrymme för att passa in och sånt där. Som jag såg i landslaget när han spelade med Mårten som till exempel, det tyckte jag inte alls fungerade. För att de båda som vill ha puck och sådär. Det är väl ett någon parallell där till Modo då. Så i vårt powerplay nu så har vi, eller powerplay, första kedjan vi tagit, både Niklas Sundström och Zuccarello. Och Sundström har ju varit borta väldigt länge. Och då har ju Zuccarello försökt ta över den här playmaking-rollen. Så nu har vi 2 stycken jättepuckkära spelare i framförallt powerplay. Och det har man ju märkt att vårt powerplay, det funkar inte för att de två står hålla i pucken och alla andra står still och väntar på vad de ska göra. Så det kan ju helt klart bli en problematik i att ha 2 för liknande sådana spelare. Som på Näslund ska in där också. Ja, de ska också in där. Det är ju det kapitlet kan man säga. Men sen tänkte jag höra med, du har ju ett ganska stort intresse för
för juniorhockey vet jag. Mm. Du brukar ju vara och titta på din träning och så, jag har förstått. Du får chans. Har du några prospects i Luleå du kan tipsa om? Men deras juniorer på senare har blivit mycket bättre och varit med i två förra året tror jag. Förlorade finalen mot Brynäs? Frölunda eller HV kan jag komma ihåg. Det låter osäkert. Brynäs är ett jävligt bra lag i år vet jag.